Flyttfåglarne av Johan Ludvig Runeberg. I flyktande gäster på främmande strand, när söken i åter ert fädernes land, när sippan sig döljer i fädernedalen och bäcken besköljer den grönskande alen, då lyfta de vingen, då kommer de små. Väg visar dem ingen i villande blå. De hitta ändå. De finna så säkert den saknade nord, där våren den väntar med hydda och bord, där källorna spenar, de trötta för friska, och vaggande grenar om njutningar viska, där hjärtat får drömma vid nattsolens gång och kärleken glömma vid lekar och sång att vägen var lång. De lyckliga, glada, de bygga i ro bland mossiga tallar sitt fredliga bo. Och stormarne, krigen, bekymren och sorgen, de känna ej stigen till värnlösa borgen, där glädjen behöver blott majdagens brand och natten som söver med rosende hand de späda ibland. Du flyktande ande på främmande strand, när söker du åter ditt fädernes land? När palmerna mogna i fäderne världen, då börjar du trogna den fröjdfulla färden. Då lyfter du vingen som fåglarne små. Väg visar dig ingen i villande blå. Du hittar ändå.